Jag ska bara gå på toa. Vill någon ha något? Mm, ja, gärna. Tycker jag. Ja, jag kommer snabbt. Och vad ska du då? Hur så? Tänkte vi bara... Kan du flytta på dig? Vadå då? Men jag håller på att pissa på mig. Men ingen lyssnar på mig. Jo. Ingen dansar här. Rassur. Ja, och... Men alltså, hur seriöst kan du flytta på dig? Alltså, du är fan snygg. Speciellt när du är arg. Hör du inte vad hon sa? Vad fan är du? Hon sa flytta på dig. Chilla. Hör du dåligt eller? Alltså, Leon, det räcker. Ja, nu kommer tjejen in också. Vad sa du? Leon, det räcker. Kan jag gå på toa nu? Fan, du på mig jävla nu? Oj. Bra, Leon. Riktigt. Jävla fuck idiot. Vad kollar ni på?